your lips. They'll get drier and drier if you do that. Oh, thirsty. Maybe you should have a Lipsin in your pocket, but you'll just lose it, won't you? Yeah. Allt registreras 24 timmar om dygnet på akuten. Söndagar 22.10 i ettan. Skolläraren står redo att lugga Jimmy Åkesson för hans beskrivning av uppväxten i Sölvesborg. Och Martina Montelius inte sen att göra detsamma med Stockholms kulturpolitik. I kvällens debatt. Ett sexköp hyllas på nätet och det är stort kulturbråk i Stockholm. Men först ska Jimmy Åkesson möta läraren som säger att han ljuger om sin skoltid. Välkomna till debatt. Vi har som sagt Sverigedemokraternas partiledare här ikväll. Vi ristartar direkt med det. För i veckan så blev han ju anklagad för att skriva om sin barndomshistoria. Det var hos terapeuten Paul Paris det hände. Givetvis var det ju så att på gården där vi lekte till exempel så blev det olika grupperingar med barn från andra länder som inte sällan då höll ihop och vi, ja, mot oss, och det blev ofta typ av, ofta ibland också rent fysiska konflikter faktiskt däremellan. Det var väldigt polariserat, och när vi svenska små barn hade lärt oss i skolan att vi ska vara snälla mot varandra och visa hänsyn och vi ska inte slåss, och sen upplevde vi kanske att man hade motsatt uppfattning i den andra gruppen. Det är klart att då blev man lite rädd. Ja, välkommen till debatt, Jimmy Åkesson, och välkommen Per Nilsson. Du var lärare en gång i tiden på skolan där Jimmy Åkesson gick, och igår skrev du i Blekinge Läns Tidning att alla som bor i Sölvesborg vet att Åkesson ljuger. Mm. Vad ljuger han om? Om hur det såg ut i Sölvesborg då i början och mitten av 80-talet. Alltså jag måste bara säga det först att SD är stora i Sölvesborg. Det är ett stort parti. Tredje största partiet. Och Jimmy är ganska populär. Alltså, det är rätt många sölvesborgare, även sådana som inte alls delar hans uppfattning, som är ändå lite stolt över. Liksom grabben som kan sopa golvet för vilken stockholmare som helst. Det är ju så. Man behöver inte rösta på honom för att tycka att han är... Nej, för att han är en sån otroligt skicklig debattör. Alltså det är ju, folk tycker, det kan inte låta bli att tycka det. Till och med jag. Alltså jag måste erkänna att jag någon gång har tyckt det också. Usch, jag skäms. Men det har jag gjort. Jag tror du blir säkert glad över det. Vi får krama sen. Per. Ja. Men... Vänta, vi är inte färdiga nu. Nej, men sen, nu har ju snacket gått på K-marknader och på Statoil, när man har suttit i bastun i Valjeviken och sånt, alltså, och pratar om det här som Jimmy har sagt. Så alla bara virrar på huvudet. Ingen känner igen sig. Nej, inte någon. Inte en röst har höjts som säger att ja, visst, vi minns ju när alla invandrarna kom då 1982 eller 83 eller så. För det var inte så. Okej, det var inte så, Jimmy. Nu hörde du det igen. Alltså, jag talar ju i den här intervjun om perioden när jag var 5 till 8 år. Ja. Och det är ju inte början eller mitten på 80-talet, utan det är snarare mitten, slutet på 80-talet. Och faktum är att när man tittar på invandringen till Sölvesborg under mitten, slutet på 80-talet, de sista 5 åren på 80-talet, så kom det nästan 700 invandrare till Sölvesborg, som är en väldigt liten stad. Och framförallt så blir det ju då problematiskt när de allra flesta som kommer hamnar i samma bostadsområden. Det var ett eller två eller möjligen tre bostadsområden som alla de här människorna hamnade i. Och när du skriver i tidningen du, att det inte fanns några invandrare... Vänta lite nu. Ja, när du skriver i tidningen att det inte fanns några invandrare i Sölvesborg, så är det faktiskt du, Per, som ljuger. För det gjorde det under den perioden som jag bodde i det men här nu vill jag bara, apropå siffrorna, för precis de här siffrorna från SCB har också tittat på idag. Och det är ju så att fram tills du fyller 7 så kommer det något 20-tal personer varje år. Det försvinner också några, men det vet man ju inte vad de hade för etnicitet, så att säga. Men det kommer 20, sen 22 och så vidare. Sen har du rätt i att det kommer 70 totalt, sen kommer det 100, sen kommer det 190. Så att det är inte helt rätt att säga att den här perioden med 5 och 8 så kommer det massor. Nej, men det jag beskriver i den här intervjun är ju just utvecklingen. Att jag flyttar med min mamma till det här området.
Och sen ser jag hur det förändras till följd av att det kommer många invandrare på kort tid. Det är exakt det jag beskriver. Men du sa att bråken var när du var 5 till 8 år. Och då kan det ju omöjligt vara... Jag bodde där under den perioden. Det är så jag har beskrivit det. Och det här var utvecklingen under den perioden. Så upplevde jag det. Och när Per säger att det inte fanns några invandrare där så ljuger han. Sen har jag naturligtvis också, det har jag också beskrivit under den här veckan, en massa positiva erfarenheter kring det här såklart. Men jag valde i den här intervjun att lyfta fram det här därför att jag sa att det har kanske format, hjälpt till att forma min bild av svensk invandringspolitik och problemen med den. För i slutet av 80-talet då var ni på samma högstadieskola. Nej, du som lärare, du som elev. Ja, början av 90-talet. Men då borde alla de här människorna ha kommit helt enkelt. Ja, fast jag vill gå tillbaka till det där 5-8 år. Då var ju Jimmy till exempel, jag är ju gammal magister, jag har ju en massa fotokataloger i mina mappar där hemma naturligtvis. Och 7 år, då är man ju mellan... Nu har du dem med dig här. Vad bevisar de då? När man går i 1A på Fälatsgården här, där alla Falkviksungar gick. På det var det området du bodde? Falkviksgården hette den skolan. Falkviksgården. Sa jag inte det? Nej, det sa du. Ja. Sa något annat. Fälatsgården, jag behöver komma till Lund. Du behöver komma tillbaka till Skåne. Okej. Och du vet, de här klasserna, det är som att gå i en rågåker. Det är blonda, fina. De här bilderna ser ut som en propagandabild för Sverigedemokraterna. Gamla, fina folkhemmet. Det finns hur inte... kunde du då uppstå bråk där? Alltså, jag hittar... Ja, de här var fem så. Jag har ju klasserna... precis beskrivit det. Att, det här är ju typiskt. Under den här perioden när jag flyttade dit så fanns det inte så många invandrare. Det är alldeles riktigt. Det har beskrivits den här veckan väldigt mycket. Sen beskriver jag utvecklingen. Det kommer ganska många på kort tid. Och då upplever jag att området polariseras. Alltså vi pratar om ett bostadsområde här med 8 trevåningshus, kanske 150-200 lägenheter. Som egentligen då ligger i utkanten av ett ganska välbärgat fint villaområde med en väldig massa människor. Men jag pratar specifikt om det här ganska lilla lägenhetsområdet där jag bodde med min mamma. Och där jag upplevde polarisering. Och det är klart att jag har jättestor respekt för dina upplevelser, Per, som du har. Men bodde du i det här området då? Vad har du för relation till det här området? Jag ser vilka som vilka unga som gick... Vem är då du att uttala dig om mina upplevelser i sandlådan på den här gården när jag gick till och från skolan? Du vet ingenting om mina upplevelser från den här tiden. Nej, men jag kan säga... Så varför uttalar du det då? Nej, men då frågar vi det. Jag kan säga i skolkatalogerna att det gick inga svarthåriga unga på Falkviksgården när du gick där. Det gjorde säkert. Nej, det gjorde inte. När du gick i 3:an så fick du en, och du vet också, en romansk klasskamrater. Han har nu uttalat sig och varit väldigt förbannad och sagt att det var han som blev jagad av de små duktiga och söta svenska blonda barnen. Men det understryker inte det precis det jag säger, att det var polariserat. Även han beskriver ju då den här polariseringen. Det är precis det jag säger. Jag har inte sagt att svenskarna var bättre än de invandrade barnen. Men jag beskriver polarisering och gruppering och han bekräftar ju det med det. Men Jimmy Åkesson, du sa faktiskt i den här intervjun, det hörde vi ju också här, att de svenska små barnen, som du säger, hade fått lära sig att vara snälla, visa hänsyn och inte slåss. Ja, och du säger att den andra gruppen hade lärt sig motsatsen. Nej, det sa jag inte. Jag sa att vi upplevde det så. Jag upplevde det så att man kanske inte hade samma bakgrund som vi hade. Men du upplevde det som att de hade lärt sig att vara dumma, hänsynslösa. Men vad är motsatsen mot snäll, hänsynsfull? Jag sa inte att det var någon motsats heller. Jag sa att jag upplevde det så. Det här är mina subjektiva upplevelser. Ja, men du sa att du upplevde det som att det var motsatt. Ja, exakt. Och uppenbarligen så har ju då människor med den andra bakgrunden upplevt samma sak från vår sida. Och det är det jag menar, att det uppskapades polarisering, precis som vi kan se idag i mycket större skala kring våra städer i de här segregerade områdena. Detta är ju ett segregerat område, men i betydligt mindre skala än de problem som vi har idag. Och det var därför jag lyfte det här, därför att jag menar att jag kan relatera till de strukturer och de problem, de konflikter som idag finns mellan olika etniska kulturella grupper i våra förorter. Därför att jag har själv upplevt det här fast i väldigt liten skala. Det var därför jag lyfte det här, inte för att svartmåla staden i mitt hjärta på något sätt. Jag älskar Sölvesborg, det är en idyll på väldigt många sätt. Men det fanns också problem när jag växte upp och de har jag beskrivit nu. Man kan ju också säga att Sölvesborg älskar det lite mindre nu än vad de gjorde förra veckan. Jag tror inte det. Jag har också fått en väldigt massa reaktioner från människor som har exakt samma upplevelser som jag, som beskriver det precis på samma sätt som jag, som tycker att det är du som ljuger när du ljuger om statistiken. För det är precis det du har gjort. Ja, men statistiken har ni ju tolkat precis som ni själva vill, får man den säga. Man kan tolka det de här åren som du har pratat om. 687 invandrare, ja. Jo, men de åren som du först var väldigt noga att prata om, mellan 5 och 8 år, då kommer det ju inte många. Men jo, efter den perioden kom det kommer det fler. Sen kom det många, det är precis det jag beskriver. Men vi har kollat på precis samma siffror, så det där, ja. Men jag får bara fråga, inte. Kan det vara så, även om de inte var många, även om det bara var en i klassen, kan det vara så att detta blev och upplevdes som... Utifrån den lille pojken Jimmy Åkessons perspektiv. Som ett hot, som ett problem. Jag tänker att det finns
två varianter. Antingen så ljuger Jimmy för att han behöver ha en bra historia och han vet att det finns svenska ungar som kan identifiera sig med den här ensamma, lite blyge pojken som drabbas av en massa tjattrande, svarthåriga ungar. Men jag har aldrig sagt det. Nej, jag vet. Och, men det är din tolkning av varför han berättar historien, eller? Nej, men det kan också vara så här. Alltså jag är ute och gör författarbesök i 200 klasser varje år och jag berättar om min barndom. Och så berättade jag om den här killen som alltid hade ett blåmärke i pannan och alltid gick och krockade med lyktstolpar för han hade så mycket dagdrömmar i huvudet och sånt. Och det är min berättelse om när jag var barn. Men jag vet att i verkligheten så krockade jag bara en gång med en lyktstolpe. Men jag har byggt det. Så om du blir pressad på det här i tv så skulle du backa på den punkten? Alltså jag förstår väl att Jimmy kan tro att han talar sanning till och med. Men att han har byggt upp en bild av sin barndom och att han vet hur mycket en bra berättelse är. Jag tycker att det är alltså på gränsen, inte bara på gränsen, det är förmätet av dig. För du har ingen relation till det här området. Du var aldrig där, du var inte på min gård och lekte. Du följde inte med när jag gick till och från skolan. Du har ingen aning om hur det såg ut där. Du vet inte men det, Per. Men Jimmy Åkesson, för vi har pratat till exempel med den här killen som gick som ensam invandrare i din klass och med många andra av de klasskamraterna. Det är ju många som ger samma bild som Per gör. Mm. Tänker du aldrig någonsin att det kanske är, åtminstone som Per säger, att du själv har byggt upp det lite större än vad det kanske var? Nu är det ju så att nu vet inte jag vilka ni har pratat med, men av de som har uttalat sig i tidningar och tv och så nu så är det ju nästan uteslutande vänstermänniskor som inte själva har bott i det här området. Du menar att de har politiska motiv? De har politiska motiv att men har inte precis du det då? Som det är samma människor som idag förnekar de problem som vi har i det svenska samhället. Men jag tänker, har inte du politiska motiv också? Jag menar, alltså, vi är väl alla laddade med våra... Poängen med det här programmet är ju att jag ska beskriva hur, bland annat då, hur min ideologiska utgångspunkt och min politik har växt fram inom mig. Varför hamnade jag i det här partiet? Varför är jag där jag är idag? Och då lyfter jag det här som en liten detalj egentligen. Men jag lyfter det här för att beskriva att så här kan jag ha format min bild av svensk invandringspolitik och varför integrationen inte fungerar. Jag tycker inte att det är något konstigt. Varför skulle jag ljuga om det? Det är fullständigt orimligt egentligen att tänka sig. Jag tycker faktiskt att det är nästan... Det är väldigt märkligt. Det är väldigt konstigt att jag ska så här 25-30 år senare... Men det handlar senare, väl om att man vill veta hur trovärdigt det är så att säga det du har tagit ställning till. Men den här debatten till. Har vi inte haft kring någon av de andra som har varit men med i den här intervjun. Men ingen verkar ha kommit fram och sagt att det var på ett annat sätt. Det är väl en av förklaringarna. Ja, jag tycker att det är nästan absurt att jag ska behöva stå här och försvara mina personliga upplevelser för 25-30 år sedan i min barndom. Framförallt då när jag anklagas för att ljuga av människor som inte vet någonting om det här överhuvudtaget. Men de bodde ju också där. Men jag får nej, de bodde ju inte där. Det är ju det de inte gjorde. Du använder ju den här berättelsen för att motivera en politisk agenda som du har. Alltså nej, jag beskriver hur jag skapade mig en bild av svensk invandringspolitik. Jag motiverar ingen agenda. För jag frågar Per, du har ju också blivit upprörd över att Jimmy Åkesson i den här intervjun berättar om att han visste mycket lite, eller förstod mycket lite om det här partiet, Sverigedemokraterna, som han gick med i, om kopplingarna till nynazisterna. Mm. Just det. Varför är det så konstigt att han inte kände till det? Ja, det är ju många som har vittnat om att Jimmy var inte bara trevlig utan också en allmänbildad och duktig skolelev. Sådär. Fast det är många som är allmänbildade som skulle liksom säga att Sverigedemokraterna är precis likadana idag som de var då också. Mm. Det säger ju inte någonting om verkligheten egentligen. Vänta lite. Och att du röstade, och att du var rebell, tror jag du sa där också, att du röstade på SD i ett skolval. Det fanns ju andra rebeller som röstade på Eddie Medusa eller som röstade på Hitler. Eller så. Men borde han som en samhällsmedveten person ha sett detta och förstått? Jag kan ju tro på det att inte Jimmy visste så mycket om SD. Och han fick beställt ett material där han... Men jag skulle så jättegärna vilja se det materialet som du fick 1995. Alltså nu ligger ju naturligtvis på nätet en massa klipp från olika SD tidningar och sånt från 1995 där det står om landsförrädare, statsministern är en fosterlandsförrädare och hur är det, den perversa bögen Mark Levengood och hans... Det var inte de du läste? Jonas Gardell. Det har jag inte läst, då hade jag ju sannolikt reagerat. Men alltså jag har ju alltid tillstått att det har funnits människor med nazistiska kopplingar till partiet, till och med nazister. Det har funnits inte minst den här svansen av skinnskallar och så. De fanns ju även i vår kommun, men de tillhörde ju inte Sverigedemokraterna. De tillhörde ju nazistpartiet, nationalsocialistisk front och vad det nu fanns för någonting. Och det är det jag har hävdat också, att visst, det fanns säkert. Och inte minst lärare och vänstermänniskor och så
hade ju sin bild av partiet. Men jag försökte skapa mig en annan bild, en egen bild av partiet, genom att faktiskt gå till partiet och fråga vad tycker ni. Då fick jag material och så läste jag det och tyckte att det här är ju inte alls vad de här lärarna säger till exempel. Nej. Och därför så tyckte jag att det var intressant att forska vidare och det gjorde jag. Du läste ju då om fosterlandsförrädare naturligtvis. Nej, det har jag faktiskt inte. Däremot så har jag, alltså, som jag sa, jag tänker inte på något sätt förringa att det fanns stora problem. Det skrämde inte dig i alla fall? Det jag såg då skrämde inte mig, men däremot tvärtom. Den bild de hade gett, den stämde inte. Det tyckte jag var väldigt märkligt. Mm. Tack så hjärtligt för att ni kom hit. Tack för att ni möttes. Kan jag få läsa en liten dikt på slutet? Nej, inte en dikt. Den får du läsa för Jimmy vid sidan av. För nu måste vi gå vidare i programmet. Tack så hemskt mycket. Hon har gjort Lena Endre arg och hon har fått Benny Andersson att demonstrera. Faktum är att fack och arbetsgivare har gått samman. Små källarteatrar och guldprydda Dramaten är överens om att kulturpolitiken i Stockholm är något som inte är bra. Och det är ju du, Madeleine Sjöstedt, som basar över den. Ja. Varför blir de så arga på dig? Ja, det får du nog fråga dem. Vi det ska har jag göra alldeles snart, men vad är din tolkning? Ja, vi har haft en fantastisk tid i Stockholm av stora satsningar på kulturen. Fria kulturlivet blomstrar. Just idag har jag invigt att vi ska göra en ny konsthall och så vidare. Vi har gjort jättestora satsningar. Så du tar jag, jag tror att det kan ha att göra med att vänstern kanske blir lite provocerad av att se en liberal kulturpolitik som faktiskt tycker att kultur är viktigt. Och att vi satsar på det väldigt mycket. Men det innebär ju också att vi lyfter fram att medborgarna ska med, många ska vara med på det här tåget. Och man måste berätta vad man ska göra. Och det har, precis, för har ni har ju ändrat reglerna för att få kulturstöd från kommunen. Ja. Man måste vara mer detaljerad om vad man har tänkt sig att göra. Man kan inte var säker på att få något bara för man har fått det förr, till exempel. Vi höjde ganska kraftigt kulturstödet till det fria kulturlivet, inte bibliotek och så. Men också kraven, kan man säga. Från 70 till 110 miljoner. Och då tyckte vi att man måste också berätta vad man ska göra. Inte bara vem man är eller vad man har gjort tidigare, utan att man vill, att vad man ska göra framåt. Till exempel hur man ser på jämställdhet, tycker jag är en viktig fråga. Men jag vill fråga dig, Martina Mantelius. Jag berättar nu vem du är. Du är chef över en teater i Stockholm. Jag är chef för Teater Brunnsgatan 4 i Stockholm och har jobbat med teater i 20 år inom det fria kulturlivet framför. Men det garanterar dig inga pengar nu mer. Nej, men grejen är att jag har aldrig gjort. Det finns ingen sån där förändring att nu måste man berätta vad man ska göra och inte heller att numera sen Madeleine Sjöstedt kom på den ljusa idén så måste man vara för jämställdhet och kunna redovisa det. De där blanketterna ser precis likadana ut idag. Man har alltid varit tvungen att garantera att man har en viss att man tänker på jämställdhet. Men vad är problemet då? Man har alltid varit tvungen att beskriva sina föreställningar i förväg. Men grejen är, när du pratar om 110 miljoner i stöd och höjt stöd till kulturen i Stockholm, så får man komma ihåg Brunnsgatan är en av de teatrar som får högst stöd i Stockholm från Stockholms stad. Detta är i år 950 000 kronor. I förhållande till 110 miljoner så är inte det jättemycket pengar. Man skulle kunna halvera vårt stöd, man skulle kunna dubblera det. Det spelar ingen större roll rent ekonomiskt. Du menar ditt personliga stöd? Nej, är det inte teaterns, du? Vår publiks stöd. Ja. För det är också viktigt när Madeleine har skrivit om särintressen, att vi är ett särintresse, vi som driver friteater. Ska man komma ihåg att det som är ett särintresse, det som är ett viktigt särintresse, det är vår publik. Mm. De här teaterna har aldrig kostat mycket pengar för stat eller kommun. De här teaterna kommer aldrig att göra det. Men vad däremot är då problemet? För det förstår inte jag. Om du säger att det har varit så här innan, vad är det du är arg på nu? Därför att det som är förändrat, det är däremot att vi söker numera stöd så att säga, från samma plånbok som egentligen alla former av kulturverksamhet i Stockholm. Och dessutom ser det här att man ska inte kunna leva på att säga gamla meriter. Men säg det till exempel till en lärare eller en snickare eller en läkare som har varit yrkesverksam i 20 år. Du kan inte leva på gamla meriter, för det är inte säkert att du är en lika bra läkare i år bara för att du var i de föregående 19 åren. Det vill säga en ansvarig kulturpolitiker liksom inte löneförhöjning, utan bara att man kan inte rimligtvis i ett hantverksyrke mena att erfarenhet och skicklighet inte existerar. Okay. Kan man inte inom det här yrket? Jo, består. Men det är klart att det gör, annars skulle vi inte höja så mycket. Jag har tagit en jättefight för att höja kulturstödet historiskt mycket i Stockholm. Det skulle väl inte jag göra, men jag tyckte att det var viktigt.
viktigt. Nej, men däremot så kan ju inte jag säga att du, Martina Montelius, kommer livet ut att ha så här mycket stöd. Nej, men det är för att du som... är en del av det fria kulturlivet. Fast du vill ju vara en del av det fria kulturlivet. Alltså, det som är viktigt att komma ihåg. Stödet är till för det första så kan en teater med 80 publikplatser aldrig gå med vinst. För det andra så handlar stödet om att vi inte ska behöva ha... Är det ett problem att man inte går med vinst? Det är klart att det inte är. Vi har ju ett kulturstöd för att hon inte ska gå med vinst. Nej, det är liksom hela grejen. Det handlar inte om min rätt. Jag kommer aldrig ha rätt till... Det finns ingen som har rätt till oförändrad eller höjd inkomst. Det handlar liksom inte om mig, utan det handlar om min publik. Vad de har rätt till. Och sen så är det också det här, när man pratar om höjda stöd och så vidare, att det som är lite fishy och märkligt med hela kulturpolitiken just nu, det är att den handlar så oerhört mycket om kvantitet. För alltså, du har faktiskt sagt mer kultur. Att hon vill göra om mer till någon slags korvkiosk. Ja, men så här, som ska räknas mer, alltså mer kultur, eller mer av någonting egentligen, är ju ingenting som garanterar att det blir bättre. Ja, varför pratar du bara om mer och inte om bra och bättre? Nej, det är för att mina uppdragsgivare är ju medborgarna. Det är bra att Martina tar upp dem. Och då är det ju så att om man ska ha ett väldigt stort kulturstöd som jag pläderar för och som jag gärna vill höja, så måste man tycka att även om man gör något som är väldigt smalt, för det här är ju inte verksamheten som ska gå med vinst, om man når 100 personer, man kanske kan nå 104. Och det vore väl jättebra. Ja, men så och det är viktigt för mig som politiker att säga. Och jag förstår inte varför det är provocerande. Nej, men det provocerar. Hur kan det vara provocerande att säga att du har hittat viktigt på det? Alltså grejen är vi, och att du kommer att säga det till oss som att det vore någon sorts nyhet. Vi har hållit på så i alla tider. Det är klart att vi inte gör en teaterföreställning och hoppas att så få människor som möjligt ska komma och titta på den. Däremot så är det klart att det finns kulturella uttryck som har en liten men mycket, mycket, mycket starkt intresserad publik. Och sån publik är jag till exempel. Jag... Per Sundgren, du sitter ju där och du har ju haft Madeleines jobb som vänsterpartist en gång i tiden. Ja. Men du tycker att hon har raserat allt förtroende som ni byggde upp? Ja, jag tycker att det är en viktig förändring som har skett. Och jag menar att man har gått ifrån ett system som har byggt på förtroende i svensk kulturpolitik. Alltså där konstnärer, förvaltning och politiker har kunnat vara hyggligt överens. Och nu har man gått över till ett system där det ska mätas, räknas, kontrolleras. Alltså det är såna här nya managementteorier som slår igenom. Nu ska vi vara jätteduktiga på att fylla i ansökningsblanketter. Och sen ska en förvaltning, tjänstemän, sitta och bedöma kvaliteten i våra ansökningar. Alltså det är helt befängt. Men du, jag bor i Göteborg och vi har i den här studien haft debatter som har handlat om precis hur det går till ibland när politiker och de som ska få pengar är överens och inte. Alltså det där är ju också, det låter som en bädd för korruption, vänskapskorruption och... Det har varit ett system som har skapat ett oerhört rikt och dynamiskt teaterliv i Stockholm. Jag menar att det har varit framgångsrikt. Alltså den modell man är inne på när man tror att tjänstemän i förväg ska sitta och bedöma kvalitet i ansökningar. Kvalitet i konstnärlig verksamhet kan man bara bedöma i efterhand. Det är det som är producerat. Och då är det lite befängt att man ska bedöma grupper som har hållit på i 10-20 år och jämföra med de som kanske inte har spelat en föreställning. För du är nu teaterchef och det är Martina och Daniel, du är också teaterchef för MDT. Precis, MDT. För dansteatern. Men du ser inte alls de här problemen. Ja, eller jag ser ju att man egentligen pratar om lite samma sak, men jag uppfattar det som problematiskt om man tror att det är tjänstemän som bedömer ansökningar som skrivs av oss verksamma på fältet, eftersom det är referensgrupper och har alltid varit referensgrupper och själv suttit i referensgrupp också. Och det är ju verkligen inte så, utan det sitter ju folk, våra kollegor, och bedömer utifrån kvaliteten. Och jag skulle säga att problemet snarare ligger i att vi har svårt att hitta ett system med flexibilitet i, där vi kan få in nya aktörer. Både, alltså vi pratar om teatergrupper här, men det så du gillar det här även... att Madeleine har bjudit in många fler och ställt dem på samma linje som gamla Dramaten? Vad jag har liksom saknat mest i det gamla systemet var ju långsiktighet. Och nu har man ju möjlighet i det nya systemet att söka på 3 år, vilket är en väldigt stor skillnad i planering och för samarbeten i framtiden och för europeiska nätverk. Mm. Och för att kunna bygga en stabil ekonomi som inte bara är baserad på den lokala situationen. Det låter ju som... Sen så är det en grej som jag vill få in när det gäller också det här med att man har försökt skapa en motsättning mellan sådana som kanske mig eller Teater Galeasen, sådana som har hållit på länge, och de som kommer in och är nya. För grejen är att finns det några
som arbetar hårt för, inte minst min teater, att släppa in nya. Också absolut inte sådana bara som vi känner, utan folk som hör av sig till mig dagligen och vill göra saker. Det är inte den motsättningen man har pratat om. Vi har gästspel hela tiden. Det är och grejen den är att vi är egentligen betydligt bättre. Det är de med scener, bättre utan scener man pratar om. Att liksom, vi bjuder in människor hela tiden i vår verksamhet. Men de som inte vill vara hos er utan vill vara på sin egen scen då? Ja, men självklart ska de få. Men grejen är att i och med att det rör sig om så otroligt lite pengar. Om man har en kulturbudget på 110 miljoner kronor. 950 000 till Teater Brunnsgatan 4. Kanske något liknande till några andra 5-6 teatrar. Men på vilket sätt konkret har det blivit sämre för dig nu? Om det nu har varit inte för mig personligen. Absolut inte för mig personligen. Men för din publik då? Nej, men för kanske andra teatrar. Det som är viktigt är långsiktighet och flexibilitet, och det fanns inte alls i det gamla systemet. Och det är fortfarande ett problem med att en fri grupp med en konstnärligt initiativ har sin egen lokal och väljer att bjuda in. Det är bättre att ha flexibla resurser i form av festivaler och gästspelscener. Fast det finns ingen motsättning. Alltså grejen att vi pratar om sådana små kaffepengar som förhållande till hela kulturbudgeten. Det finns ett problem här som handlar om det här med förtroende och misstro. När den som är ansvarig för teaterliv och kulturliv i Stockholm går ut och säger att det här handlar om en mindre grupp som bara sysslar med att försvara sina och sina vänners intressen. Det är ju direkt att spy förakt och såga alla de som... Ja, men då vill jag höra vad Madeleine säger om det. För nu... Det är ju faktiskt så hon har uttryckt sig. Så att det är klart, det är ingen bra förutsättning för dialog. Jag tycker inte att jag har gjort det. Jag tycker att det fria kulturlivet är väldigt viktigt. Ja, men jag kan citera det. Får jag prata till punkt? Får jag det? Ja. Jag tycker att det fria kulturlivet är oerhört viktigt i Stockholm. Men jag tycker också att det är väldigt viktigt att man behandlas lika. Det här med tillit som Per beskriver, det känner jag mig mycket misstänksam emot. För det handlar om att politiker och de som får pengarna sätter sig hand i hand och säger du, vi är polare och kompisar, låt oss fördela det här. Det är jag mycket, mycket misstänksam emot. Jag tycker man ska ha transparenta system där alla är lika, alla kan söka. Man talar om, så här gör vi när vi bedömer. Och det tycker jag är ett öppet och bra system. Det handlar ju om att om man är en aktör inom ett yrke och man har arbetat väldigt länge inom det yrket, så har man ju någonting att ge till de som inte är etablerade i form av kunskap. Precis som det är inom alla yrken. Det är inte så att jag får en hjärnblödning varje natt och vaknar upp som ett blankt blad. Men det är inte kopplat till en lokal och en hyra. Det är ju kopplat fast grejen till personer är, hur har man en långsiktig kulturell verksamhet utan lokal och hyra? Titta på dansvärlden till exempel. Ska vi spela teater i plurret? Nej, men det handlar inte om att man, varje enskild teatergrupp ska ha en egen lokal. Om man tittar på internationella jämförelser, kolla på Tyskland, kolla på Belgien. Men vad har du emot Frankrike? Att teatergrupper har lokaler? Ja, är inte det liksom ändå... Ja, men det handlar ju om att det blir en slags bastioner då, där man liksom måste lägga ner en teater. Det handlar inte om de här bastionerna, om jag har en källare vid Stureplan så utesluter väl inte det att någon annan kan göra något annat? Om man jämför med dansbranschen så... Det finns andra kulturformer än teater. Det låter som att vi bara håller på med teater. Ja, vi råkar ha tre chefer här. Ja, precis. Och då betyder det att de som håller på med annan kultur kanske inte har en scen eller kanske inte vill lägga sina pengar på hyror. Och då måste man diskutera det där. Och det är det handlar om. Och det är det som skapar de här problemen. Fast så min grund är... Alltså jag har varit kulturpolitiker i 15 år. Kulturpolitiker har kragat på kulturpolitiken i 15 år. Vi försökte göra om det. Jag hade inte så väldigt klara idéer om vad det skulle göras. Men helt plötsligt så tycker man att det var jättebra förut. Och det gör mig väldigt förvånad. Jag tycker att det här lika behandling, mångkulturell jämställdhet, det är liksom så, det bygger sig. Jag läste på lite om dig innan, jag läste en annan intervju som var gjord med dig, och då sa du att du är uppvuxen i Lidköping, en liten stad, i ett hem där kultur var biblioteket och kommunala musikskolan. Ja, jag gjorde klassresan den vägen. Ja, för jag tänkte just, är det fortfarande viktiga institutioner för dig så att säga som... För mig är det extremt viktigt. Och jag tycker också att det fria kulturlivet är viktigt. Det karaktäriserar detta. Jag är inte född in i kultureliten. Och därför så tycker jag att det är viktigt med antal. Att många kan komma dit. Att det är många som berörs. Att man liksom ser till... Men du menar att Martina till exempel... Eller ja, Martina, du är ju lite född in i kultureliten. Så här, präglar det dig? Nej, och din syn? Nej, men så här. Däremot ser du så att det finns ju en övervikt. Nu när vi ändå talar om teaterlivet. Av faktiskt en sorts mer eller mindre socialistiska åsikter. Och det märkliga är, trots den förhållandevis lilla
publik vi har, så når vi ju ändå ut väldigt stort. Om man tittar på till exempel Teater Galeasen och Vår klass, eller Skummanifestet, eller Vita kränkta män som vi gjorde på teatern. Alltså ofta så når de här små, små teatrarna ut i en nationell debatt. Vi har ett enorm genomslagskraft med det, där med du det vi gör. För att det finns en övervikt av socialistiska åsikter. Är det det som, precis som att Lena var inne på, att det är vänstern som vänder sig mot alliansen? Om man ska föreslå att vi känner oss hotade av att behöva fylla i en blankett att vi är för jämställdhet, det var ju så där trovärdigt. Men då kan jag ju lika gärna påstå att högermakten kanske känner sig hotad av vi har väl kort tid kvar, men... Men att fylla i en blankett på 4 sidor om man vill ha 1 miljon i bidrag, det tror jag, det sitter studenter här allt möjligt, när jag säkert ansökt om bidrag. Alltså, det är ju inget, men det verkar inte längre vara problemet. Nej, det verkar inte vara problemet. Nej, så det förvånar mig och det är glädjande. Men det är ju så att Madeleine i Stockholm satsar ju ganska lite på de fria grupperna. Det är de stora institutionerna som får de stora pengarna. Det är satsningar på Kultur- och Stadsteatern. Det är ett barnpalats som har gått i konkurs. Det är en ny Tele2-arena som går med förlust hela tiden. Ja. Där försvinner de pengar som borde gå till det fria kulturlivet istället. Och ändå är det 3 gånger mer än under din tid. Det är det stora problemet. Tack så mycket. Debatten är slut. Tack. Att vara torsk. Köpa sex, är det plötsligt lite coolt bland unga killar? I veckan var det en 18-åring som skrev ett blogginlägg där han berättade om ett sexköp han gjort utomlands. Det där spreds snabbt och fick en mängd hyllningar. Så jävla bra skrivet. Du är en konung. Fan vad coolt. Skulle också vilja testa att köpa en. Fan vad gott han lever livet. Keep it up. Hoppas resan var grym. Ja, Per-Robin Gustafsson, vad är vi ser här? Alltså att man gör vågen för någon som har köpt ett samlag? Ja, det var alltså inte jag som skrev det här bloggen. Nej, det vet kanske jag. Ja. Så att man får det sagt. Nej, men det har väl alltid egentligen funnits, antar jag. Men nu är det väl, i och med att internet finns, så kommer det fram på ett helt annat sätt. Och ungdomar möts och pratar och chattar och ser hur det är i andra länder. Och det är väl... Ja, kanske därför den här liksom mer liberala vågen börjar komma. Jag personligen, så länge man pratar om inte liksom om trafficking eller prostitution av barn, så är jag väldigt för att människor bör kunna göra vad de vill med sina kroppar. Det är ju ändå jag ser det som en tjänst som någon vill sälja, någon vill köpa. För jag kan säga att alla de här citaten kommer då från vad vi tror är unga killar. Man kan aldrig vara 100% säker på en identitet på nätet. Men är det en förändrad attityd i just den gruppen? Den attityden tror jag alltid har funnits. Jag tror det var pinsamt att köpa sex, ursäkta, även för en ung kille, eller? Nu är någon här bakom som säger man. Du är ung, jag får ta fram micken här så du hörs. Vi talar för sex, alltså seriöst. Ska det verkligen behövas? Det är inte coolt. Skojar du med mig? Det är klart inte coolt. Det är pinsamt. Okej. Okay. Han är inte här idag av en anledning liksom. Nej, han är inte här. Men du, lägg tillbaka den där. Annars kommer du att prata hela tiden utan att jag vet. Ja. Ja. Där fick du ett mothugg, Simon Lundberg. Håller du med om att det här är liksom en cool trend? Alltså det är inte, själva handlingen i sig är ju ingen cool trend. Men jag ser ju definitivt en trend i att vara så pass beroende av att hitta varandra i den typen av machonorm som gör att man nu, istället för att säga rakt ut, men vad håller du på med? Att då gå tillbaka på ett helt annat sätt och säga att du är kung. För fan vad ballt. Jag tror nog att anledningen till att han, personen som skrev inlägget för det första, väldigt svårt att tro att han på riktigt sitter och tänker att det här var ett bra, ett klokt val. Jag ska säga, vi har pratat med honom idag. Mm. Han är ju inte här, som sagt. Den här bloggen är släckt och borta och så vidare. Idag säger han att han önskar att han kunde göra det ogjort. Både köpet såklart. Och inlägget. Och jag tycker att det här inlägget tyder ju mer på alltså bara hur liksom, den typen av problem för unga killar existerar idag. Och inte för att göra någon så här bortförklaring. Vilket är problemet som existerar, menar du? Nej, men hur hårt greppet kring en alltså macho-mansnorm har bland unga som gör att en sån här grej, att publicera att man har köpt sex i Prag, blir någonting man vill skylta med. Snarare att det är någonting man faktiskt ska ser få... Ser du den
ser som ett problem? Normen. Alltså jag tycker det liksom inte, jag, för mig är det inte en stor grej med köpa och sälja sex. Jag har själv provat sälja sex 10 år sedan. Jag var i Norge. Man skulle åka dit och rensa fisk, men det var ganska mycket bök med att fylla i de här alla blanketter och strunt, så jag bara festade 3 veckor. Det blev svindyrt. Och sen så, jag hade pengar, men jag kände att jag ville göra några pengar när jag var i Norge. Så att jag halkade in helt enkelt på det. Halkade han in. I vart fall provade jag 2 gånger och det var... Ja, jag tycker folk väljer att göra olika saker liksom, och personligen så, ja, jag kanske skulle välja att suga kuk framför att rensa fisk nästa gång också. Jag okay. ser inga alltså, problem med det. Men det här jag inte fattar heller med dig. Nu har du chansen att på riktigt typ förändra lite. Du nämnde trafficking innan också, vilket är, jag vet väldigt lite om position, men jag vet att trafficking är ett problem. Hur kan du på riktigt skämta bort en sån här sak istället för att bara tänka ett steg längre och faktiskt se på vad det är, att det kan vara ett problem. Jag tycker bara att det handlar om moralpanik. Vi har liksom, vill skylta med att han har köpt sex. Det är ingen som tycker det är konstigt att man blir bjuden på 2 glas champagne och följer med en snubbe hem. Och då är det, tycker jag, var steget. Om man bara vet att ta betalt för sig, så är väl inget fel med det. Jag tycker inte att det här är en för mig är det inte en jobbig moralisk fråga. Du ser inget som helst problem med att det är en 18-årig kille som gör det. Absolut, och de har ju redan pratat om. Trafficking är ingenting som jag skulle ställa mig bakom. Men saken som akten som sådan, jag tycker inte att det är någonting om så moraliskt sett, så tycker jag att man vi pratar ju nu om det här blogginlägget, men John, du är 16 år, va? Ja. Tog del av, läste det? Ja. Verkar han, var det många som, känner du igen liksom det här attityden? Ja, klart jag känner igen att folk tycker så här, att det snackas så här i sociala medier. Alltså, den här attityden har nog alltid funnits, så det är nog framförallt nu det har kommit fram att... För Sebastian som sitter bredvid, du tyckte ju själv att... Men jag tycker det är väldigt fel egentligen att kunna köpa och sälja sex. Men vad har folk sagt runt omkring dig? Jag känner det att... Det är ju dumt att dra alla ungdomar över en kam och säga att men den här attityden är standard bland ungdomar då. Det är långt ifrån. Det är lite olika. Men det handlar om olika saker. Men en sån här grej kommer ut och någon som du håller på att göra lustig över det. Men jag pratar inte om sexismen och attityden från män till kvinnor. Det handlar ju inte om det tycker jag inte jag alls är samma sak som sexköpet i sig. Man kan ju få en sexköpare och ha en jätteschysst attityd mot tjejer. Och man kan ju liksom, och tvärtom. Eller killar, det handlar ju för att det inte bara om kvinnor, utan det handlar om män som säljer också. Jag spricker nästan här. Det är ju jättefint att du liksom kommer att berätta om din Norge-resa här, men vad det har med sexköpsindustrin att göra har jag inte en susning om. Det är kul att man kan dra lite skämt liksom i tv om det och halka in och fiska hit liksom. Men vad har det med saken att göra? Här har vi en jätteviktig chans att prata om något så viktigt som sexköp. Det var ju en berättelse om att han sålde och köpte. Ja, men gör det honom som en förespråkare för hela sexköpsindustrin och alla problem som finns kring det? Absolut inte. Här pratar vi om maskulinitetsproblem. De som köper sex är män. Varför gör de det? De som skriver i kommentarsfältet och hetsar på varandra är män. Varför gör de det? Det finns kvinnor som köper sex också. Som är framförallt i en minoritet. Och det kan du inte sitta och, om det är sexismen och i blogginlägget som vi ska diskutera, så finns det ju, det behöver ju inte vara så att alla som köper sex är sexister. Carl-Johan Rebinder, är det som Kajan säger att sexindustrin eller sexköpen är ett visa på någonting mellan män och kvinnor? Alltså för det första, att använda ordet industri är ju också en sån här typisk bara retorisk fint för att göra det till någon slags stor maskin, vilket det ju inte är. Det är enskilda individer som gör enskilda val. Den här killen som har skrivit det här blogginlägget, att det blir en sån stor hallabaloo kring det är ju just för att det är så himla ovanligt att man skryter med det. Annars skulle det inte bli en nyhet. Är det bra att han gör det? Ja, det är uppenbarligen var det bra, för det sätter igång diskussionen. Sen att han är ung och dum och skriver en massa dumheter och är väldigt respektlös och otrevlig. Det är en annan sak. Jag tror knappast att han är ung och dum. Han är bara väldigt ung och styrd av så extrema normer som vi bara ser förbi helt och hållet. Och tror att de är unga och dumma istället för att diskutera varför han gör som han gör. Eller varför vi ser som att
det är liksom våldtäkter och våld och att majoriteten jag är vill, män. Jag vill verkligen vända mig emot den här diskussionen att man blandar ihop våldtäkter med sexhandel eller när man blandar ihop frivillig sexhandel med trafficking till exempel. För det är två helt olika saker. Och det finns naturligtvis en ambition att blanda ihop det här för att demonisera alltihopa. Och naturligtvis är det jättebra då att välja ut sexköparna som de stora liksom syndabockarna. För att vad som är ännu värre är ju faktiskt att man utmålar alla, särskilt då kvinnliga sexsäljare. Det händer inte med manliga sexsäljare någon underlig anledning. Men att kvinnliga sexsäljare utmålas som viljelösa offer som inte har gjort egna val. Och jag kan ju säga, jag är själv medlem i föreningen Rose Alliance, som är alltså sexarbetarnas stödmedlem i Rose Alliance. Och jag får ju höra deras historier som är alltså sexarbetare, så många som faktiskt trivs med sitt jobb. Det som är det stora problemet är inte jobbet, utan det stigma som de utstår. Det är en lagstiftning som kommer av det stigma som så de... Så då är stigmat värre, Karin? Det är lätt för dig att sitta och säga på... Ja, det är lätt för mig eftersom jag känner ett antal sexarbetare för deras historier. Och nu pratade du jättelänge alldeles nyss, ja. Så kanske om jag kan få en liten sån. Ja, det kan du få. Fint, tack! Det vi pratar om här är en sexköpindustri som det faktiskt är. Inne i den industrin så finns det sjukt mycket problematik. Det finns trafficking som ingår i den problematiken. Jag vet inte vad ni, som ni förespråkar, och väldigt arrogant att sitta och kalla den här killen för ung och dum. Han är precis den kille som ni tycker att han ska vara. En kille som tycker sig ha rätt att köpa andra människors kroppar. Det är ju, ni borde ju applådera honom. Man köper honom. Inte människors kroppar. Det är precis det man gör. Tjänster. Att prata om sexualmoralism är ja, vad fint. Mm. Att prata om sexualmoralism är så uttjatat. Det här handlar inte om att man ska... Är du inte moralisk? Alltså för det första, att ha moral eller moraliserande som ett problem överhuvudtaget, det har vi nog allihopa. Det här handlar om är inte att man förbjuder människor att göra vad de med sin sexualitet. Det förbjuder ett köp. Det förbjuder den säljande saken, och det ska vi skilja på. Det är de två olika sakerna som vi pratar om. Men återigen, det här är ett problem med maskulinitet. Så ta liksom ansvar för den debatten istället för att sitta och klanka ner på den här killen. Han gör ju precis som ni tycker att man ska göra. Han köper sex. Vilket problem har maskuliniteten eller manligheten här? Nej, för det första så är det faktiskt så att det är både män och kvinnor som köper sex. Par köper sex. I lika män stor utsträckning? Nej, det är olika. Det finns en klar för att säga, skillnad på mängden. Och varför är det så? Därför att det är oftast är det så att män är mer intresserade av att köpa sex, förmodligen. Och varför då? Men det som jag tycker är intressant i den här situationen, det är ju faktiskt att man, när man förbjuder sexköpet, man talar ju så fint om sexköpslagen, att man inte förbjuder säljandet, man förbjuder köpet. Vad som händer är att det blir väldigt mycket svårare levnadsförhållanden för de sexsäljare som alltså måste gå under jorden. Och dessutom har vi kopplerilagen som gör att du kan som sexköpare eller sexsäljare kan du bli, om du blir avslöjad så kan du bli vräkt från ditt hem, du kan bli av med dina barn, du kan förlora allt. Men hörni, jag vill bort lite. Vänta lite. Jon har viftat så väldigt länge här nu. Bara snabb fråga, är du för prostitution i Sverige? Jag är för att folk ska få göra det de vill med sin prostitution är för prostitution. Ja, så det innebär ju att om du vill sälja sex så ska du få göra det. Är det för trafficking? Hur vet de att den som säljer har valt det? Ebba, vad sa du? Alltså, man kan inte, alltså den man köper det av, man kan inte veta vad den har gått igenom för att vara där den är. Liksom. Och kvällens första applåd! Ja. Programmet är snart slut. Sofia, du har också viftat länge där uppe. Precis som Ebba säger så man vet ju aldrig vad denna personen, hur den har kommit in i industrin. Det kan ju, man vet ju inte om det är frivilligt och jag tror att i många fall så är det inte det. Det kan det vara på grund av... Vad sa du, Karl Johan? Du vet ju inte om den gillar flesta jobb. Du vet ju inte om alla verkligen vill jobba. Ja, du sa ju ordet tramsretorik alldeles nyss. Jag skulle vilja säga right back at you faktiskt. Ja, eller hur? När det gäller... Men det är ju faktiskt så att det finns vad en väldig massa du då, jobb Martina? Som vad hade du skrivit i kommentarsfälten på den här bloggen om du hade läst? Nej, men jag hade inte velat skriva i en så ung människas kommentarsfält på det sättet. Det hade jag faktiskt inte velat göra. Men det som fastnade i mig var dels Karl Johans ganska obehagliga uttryck tramsretorik, vilket du sen ju presterade egen sådan. Men sen också, Per Robin, när du säger så här att det finns torskar som har ett schysst förhållande till den de köper sex av, så kan jag ju tycka att just detta att köpa sex av någon lite utesluter möjligheten att man har ett schysst förhållande till den. Men det är ju bara min åsikt. Det är en fördom.
Ja, fast det, nu presenterar du dina åsikter som fakta och det är extremt obehagligt. Det finns jättebra exempel. Du har Nya Zeeland och New South Wales i Australien där man har avkriminaliserat sex. Där man har avkriminaliserat sex. Det finns exempel på människor som betalar för att man ska bajsa dem i ansiktet. Är det mycket bättre. Det betyder liksom inte att du är skogen. Simon, jag tänker bara så här, rubriken eller det vi pratar om torsken är kung. Jag tycker att det är prostitution absolut jätteviktigt ämne. Men att sluta liksom se så lite på vad som egentligen är problemet när det blir att män av majoritet köper sex, som du säger, män vill köpa mer sex. De flesta män köper inte sex. Nej, men du sa att män hellre vill köpa sex. Men av de som köper sex, som jag tycker att det är problemet, att det ligger ingen gen i mig som får mig att vilja våldta, att vilja slåss, att vilja köpa sex. Problemet ligger ju helt annat. Tack allesammans. Programtiden är slut. Välkomna tillbaka om en vecka. Tack så hemskt mycket. Okej, nu kör vi. Det började med 10 taggade trädgårdsentusiaster. Man vill ju helst slippa bli trea just där. Dags att kora en vinnare. Jessica, Tony, Peter. Och första pris är ju att ställa ut Malmö Garden Show. Självklart vill jag vinna. Kan inte mena allvar. Jag ska verkligen göra allt jag kan. Fan också! Det enda som kan fälla mig är att man snubblar. Finalen av Trädgårdskampen. Tisdag i ettan. Tänk dig en dator som kan avkoda alla världens lösenord ögonblickligen. Everything that is recorded on the internet could all be decoded and also the past would become transparent. Eller ett satellitsystem som inte bara skickar information utan teleporterar den. We can teleport its quantum properties over to the other one. Vetenskapen